Hej, här har vi Katarina Torstensson. Grattis till vinsten i 1,40. Tack så mycket. Du vann ju med ganska stor marginal och felfritt. Var det förväntat? Inte förväntat kanske, men jag vet att både jag och hästen har kapacitet för det. Men vi har inte ridit 1,40 sedan i oktober, för han har varit lite skadad i vinter. Så att, man visste inte riktigt hur formen skulle vara. Nej, men jag har ju följt det här nu under helgen och du har haft ganska många hästar med dig. Och det har sett väldigt bra ut på varenda ritt jag har sett i alla fall. Kan du berätta lite grann vad du har ridit och gjort här i helgen? Jag har haft 2 5-åringar, den ena kvalat till Falsterbo, blev färdig i fredags. En egen vallack efter hiphop-kortes. Sen har jag ridit en 7-åring som heter Hillary, en jättefin hiphop-häst också. Den har haft en placering 1,35 och den vann 1,30 idag. Grattis! Var ska du härnäst? Det blir någon dag i Vetlanda i midsommar och sen kommer det bli Falsterbo med den här 5-åringen. Och efter det blir det lite tävlingsledigt innan vi kör igång igen i augusti. Jobbar du med det här på heltid eller är det hobby? Jag har hållit på med det på heltid nästan hela mitt liv, men nu har jag ett annat deltidsjobb vid sidan om, så jag är hästarna på halvtid. Och du rider här för Växjö? Ja, jag rider för denna klubben, Växjö Opens Fältryckklubb. Ja. Och du är tränare också, eller? Ja, jag är tränare också. Mm. Har du haft många ryttare med dig här också? Som har ridit här? Nej, inte så många. Jag har en del träningar hemma, men jag har träningar i Kalmar också. Så jag har rätt så mycket. Jag har en elev jag har haft som har ridit här. Grattis än en gång och lycka till! Tack så mycket!